vägde dig i morse och vad väger du? Egentligen bara vanliga, nice. Det blir nästan som att det blir sned handelsrätt. Testa att landa här. Jag tänkte bygga ett kors och träningskamp till Daniel. Ja Daniel, hur känns det? Känns bra. Ja. Många trodde att jag skulle bulka i 30 dagar och visa vad jag kunde göra på 30 dagar. Men så är tyvärr inte fallet. Jag känner själv att jag faktiskt bulkar till mig lite under sommaren. Grejen är så här Daniel, ja. Det är dig. Du kommer vara lite en... Vad ska man säga? Försökskanin. En försökskanin, kan man säga så? Jag vet inte. Nej. Jag ska coacha och PTa Daniel nu i 30 dagar och försöka få han att bli så krallig och bygga så mycket muskelmassa och gå upp i vikt så mycket nu som möjligt under 30 dagar. Idag är dag 1. Det är, vilket datum är det då? Jag har inte mobil på mig. Jag tror det är den 11. 12. Det är den 12 september 2019 och vi kommer köra från 12 september till 12 oktober. Idag är pass nummer 1 och idag börjar vi helt enkelt. Vi kan berätta lite så här. Okej, hur mycket du väger, hur mycket har du tränat innan och så vidare. Vad händer liksom? Just nu är jag jävligt liten. Det vet du om, det vet alla. Ja. Jag är fett liten. Och grejen är att jag har gymmat innan kanske så här 2,5 år till och från. Så det har varit så här, jag har gymmat en månad, sen när jag slutade i 4 månader. Så kanske jag har gymmat i, alltså längst jag har hållit på så här nice, det har varit typ så här 7 månader. Sen har jag bara lagt av. En jätteviktig grej, min ämnesomsättning, alltså den bränner skitsnabbt och det gör att jag har skitsvårt att gå upp i vikt. Och nej, ner i vikt har jag jävligt lätt. Men gå upp i vikt är alltså, det går till, alltså det har varit... Du har svårt att gå upp i vikt? Ja, alltså det är nästan omöjligt. Och det är det här, ja jag förstår. Det är det som kommer vara problemet, ja. För jag måste käkas. Dina armar och allting, de har blivit, alltså... Den här tischan är typ excess by the way. Ja, Daniel hade mer muskelmassa för typ 1-2 år sedan. Jag minns hur det såg ut då. Ja. Du har blivit mycket, mycket smalare, alltså extremt mycket smalare det senaste året. Jag får frågor daily, mail, DM, snap. Och så vidare. Frågar hela tiden, Samuel hur ska jag göra för att gå upp i vikt? Ja, jag väger lite, jag vill gå upp i vikt, jag vill bygga muskelmassa. Och jag vill hjälpa folk, jag vill visa folk hur man gör mina tips och tricks. Jag säger inte att det jag gör och tipsar om är det rätta och det ni ska göra. Jag är ingen utbildad PT, jag har tränat i 4 år bara. Det här är utav mina egna erfarenheter. Jag ska coacha och PT Daniel i 30 dagar. Och jag kommer att vara på dig som fan. Och verkligen vara... hardcore liksom när det gäller hur du ska träna, hur du ska äta. Det jag kommer göra är att jag kommer bygga upp ett kostschema och ett träningsschema till Daniel. Jag kommer tipsa lite grejer om du ska använda och så vidare. Typ till exempel du ska ladda ner Lifesum och lite såna här saker. Jag kommer typ så här ringa och kolla med dig varje dag så att du har käkat alla kalorier du ska käka, all protein du ska få i dig. Jag kommer ringa och kolla med dig så att du har kört dina 5-6 pass i veckan. Och så att du gjort rätt liksom. Jag kommer köra ett pass med Daniel i veckan och gå igenom lite grejer. Och det passet tänker jag att det kommer vi filma. Så vi kommer filma ett pass i veckan i en månad helt enkelt. Så det kommer ni få se helt enkelt och visa under resans gång. Och sen om 30 dagar kommer vi göra en liten transformation. Visa före och efter bilder / videos om hur du har utvecklats och hur du har förändrats liksom. Jag har gjort 2 def-serier innan på min kanal. En förra året och en nu i år. Jag droppade nu på 30 dagar så droppade jag ju 12,5 kilo. Kilo gick jag ner. Det vet jag nu Daniel. Ta det tischa. Nu ska vi ta lite före efter bilder och videos. Så här ser det ut idag. Ändå bra rygg måste jag ändå säga liksom. Jag tror du har bra potential där. Vi ska vara helt ärlig. Bra chest. Det jag känner att vi behöver jobba med på Daniel är axlar, armar och ben typ. Axlar är det svåraste för mig att bygga. Alltså det var nästan omöjligt. Du vägde dig i morse. Och vad väger du? Du väger typ 61,5 eller vad var det? Något sånt där. But I know for sure the day will come when you first realize what you have done and you finally get your depth. Okej, du väger 61,8, eller vad sa du? 61,8. Mitt mål för dig, jag vet inte om det är möjligt, vi får se egentligen. Och egentligen, allt är upp till dig. Jag kan inte göra så mycket egentligen. Jag ska göra mitt bästa. Alltså, om jag inte gör något. Alltså, 90% är på dig. Jag vill försöka få upp dig till... Det är målet. På 30 dagar. Sen om det är möjligt, det får vi se. Vi kommer grisbulka dig och vi kommer träna som fan. Så idag kör vi första passet Daniel. Och idag kommer vi köra lite axlar. Jag hade fan klarat av lite typ. Ja men grejen är så här, vi körde ju Ninja Warrior bana som vi var väg på häromdagen. Och du har fett mycket träningsverk. Jag har träningsverk i hela kroppen i typ 5 dagar. Exakt, så det du känner själv är väl typ att vi ska köra axlar då. Ja men helt ärligt, vi lägger hela passet på axlar. Vi börjar med axlar. Har du jättemycket träningsverk i biceps? Nej. Om du drar ut så här och spänner. Hur känner du? Nej.
Inte? Igår kände jag. Ja, då skulle vi kunna lägga in lite biceps också. Vi ska ta lite före och efterbilder nu med mobilen, alltså kameran också. Så vi har alltså bilder också. Och nu har vi lite footage på kameran, men vi behöver bilder också. Vi gör så här, det finns en lampa som utstrålar sig här. Mm. Här kommer jag stå nu när vi tar bilderna. Och här kommer jag stå om 30 dagar. Så det kommer vara samma ljus, samma skit. Vi köper det. Lite photoshopande. Nej, jag skojar. Då kör vi. All right, då kör vi igång. Jag vill bara säga, om ni är taggade på den här serien, pausa videon nu, lämna prenumeration på kanalen och lämna like på videon. Kommentera gärna om ni har frågor i kommentarsfältet. Och jag vet att folk kommer säga, du är ju fel, du kan inte göra så. Hur man än vrider och vänder på det så kommer alltid ha folk som klagar. Ni får klaga hur mycket ni vill, ni får ha mycket synpunkter, feedback hur mycket ni vill. Jag bryr mig inte riktigt egentligen, fast det är ändå kul att läsa, för jag kanske inte gör allting rätt, inte fan vet jag. Som jag säger, det här är utav mina erfarenheter. Det här är en PVO-shot som du ska ta. Den här är riktigt, riktigt bra, tycker jag i alla fall. Jag är inte så jättemycket för just PVO, men den här brukar kicka in jäkligt bra ibland. Så, ja, det är bara att köra. Sänk hela direkt bara. Ja, grymt. Men lite erfarenhet av att shotta i sina dagar. Det tar kanske en kvart innan den kickar in. Och idag är vi på Noccos gym, så vi själva är, vilket är sjukt nice, säkert vi filmar och så vidare. Grymt, grymt, grymt. Men här kommer inte vara varje pass, det här är bara liksom nu i starten. Första passet och sista passet helt enkelt. Vi låter PVO kicka in på han, vi väntar en 10 minuter, en kvart, en pizza ungefär. Och sen kör vi igång lite axlar, så blir det grymt. Tjena, tjena. Du kör då Hel. Inga konstigheter, det vi börjar med att göra. Vi ska värma upp dina axlar, jag vet inte riktigt hur du känner kring vikter. Vi ska kanske ha 3 kilos vikter. Kolla nu, du ska göra så här. Det vi ska göra nu är att vi ska värma upp hans axlar. Så det vi vet att du ska göra nu, det är bara att vi tar med 3 kilos. Så jag brukar köra, ja men typ liknande. Så egentligen bara vanliga flies. Det kan vara för mycket. Nej, det är verkligen inte för mycket, jag lovar det. Så bara vanliga flies. Kör kanske typ 5 stycken såna här. Så. Och sen kör du 5 såna här. 5 på varje arm. Du kan köra så om du vill också, för då känner man att det går längre in här. Och en sak som är jäkligt viktig på alla muskelgrupper, men speciellt jag tycker på axlar, det är mind to muscle. Mind to muscle, för er som inte vet vad det är, det låter sjukt att säga det, men det är att tänk på muskeln du kör och spänn muskeln. Det låter lite sjukt, men om du testar att göra det, tänk på muskeln du kör, om det är bröst, rygg, vader, ben, vad fan det än nu kan vara. Tänk på muskeln du kör. Spänn den. Kanske gå ner, kör lite bakre. Alltså egentligen bara värma upp. Få ett blodflöde i dina axlar. Så det är det jag vill att du ska göra nu. Så eller? Ja. Bra, kör vi fram. Längre upp, längre upp. Så. All right, vi kör ett set nu precis. 8, nej vi körde 10 kilos hantlar. Det vi ska köra då, första övningen är då axelpress. Så, yes. Upp med den där. Bra, ja, den där är bra. Gå ner hela vägen så. Det är bra. Åh jävlar! Nu parar det Daniels sätt! Nej, stackars Daniel! Här har vi någon som kan rejält om gym. Linus, ska vi störa dig lite, förlåt mig. Det är lugnt, det är lugnt. Lite inspirationskälla. Exakt. En stor man. Bra, tänk på muskeln. Snabbt upp. Bra, långsamt ner. Snyggt. Åh jävlar, det gjorde fan ont, alltså. Bra. Snyggt. Det är bra. Hantla, jag tänker att okej, du reppar ändå rätt bra på 10. Jag tycker vi hoppar till 14. Där borde du klara av. Så vi smäller igen här så länge. Samma övning. Samma övning. Alltså på mina pass då kör vi med uppvärmningssätt, så är det, kör jag 5, 7, 6, 7 reps. Eller sets menar jag. Sets. Per övning. 14 kg. Hantlar. Jag vet inte vad dina max är, hur mycket du orkar och så vidare. Så vi får typ bara... 20. Men jag har aldrig gått ner så långt som jag gör. Vi får testa oss fram nu. Men kolla hur de där känns. Jag vill ha fina reps. Bra. Snyggt. Bra där. Bra. Sagt det. Snyggt. Snyggt. Hur känner du så här? Känner du någonting i axlarna? Gör det ont? Ja. Du känner? Mm. Bra. Vart känner du mest? Känner du mer framme? Eller känner du mycket här bak? För det jag känner så här, det är att du... Jag känner lite när du drar ner hanteln, du landar liksom nästan den här. Det jag typ skulle vilja att du gör, du typ landar med hanteln här. Mitt på. Alltså på mitt på, du landar här. Mm. Det blir nästan som att det blir sned hantelpress i bröst. Förstår du vad jag menar när du kör här? Du behöver inte luta dig bak heller. Jag brukar typ luta mig typ så här då. Ser du? Det är lite springa där. Lägga hantlarna på här, ska de landa. Bam. Bam. Ja, det är lätt va? Bam.
Det är tungt, det är lätt riktigt. Ja, fan, shit. För nu, du landar så här nu. Mm. Så. Jag känner ju själv nu, jag känner mycket mer axlar när jag kör, när jag landar här, än när jag landar här. Daniel, mm. Första passet, hur gick det? Det gick helt ok, jag är ju fett svag. Det är väl det som är var lite såhär tja. Jag vill bara säga, vi lade undan kammen efter typ första övningen tror jag. Så det vi körde idag, det var lite uppvärmning. Det räknade inte med egentligen. Vi körde lite axelpress, körde lite front delts som det heter då. Och vi körde lite flies. Och så körde vi lite bakaxlar. Så egentligen var det typ bara ish tre övningar vi körde för axlarna idag. Du säger att du får väldigt ont i axlarna och då är det typ lite problem också nästan. Ja, så jag har det. Alltså, det är alltid så jävla så ont. Första passet idag var liksom, det var inte liksom hardcore direkt känner jag. Vi kör ett litet skönt uppvärmningspass, men vi körde nog 45 minuter tror jag. Så det är ändå liksom bra uppvärmning känner jag, alltså första pass. Men jag vill att alltså, nästa pass, då vill jag att du steppar upp gamet lite mer. Passet efter det, sen vill jag att alltså, sista typ två veckorna, då ska det verkligen vara hardcore varje pass. Du ska liksom, det ska vara en halvtimmes pass, det ska vara blood, sweat, hardcore liksom. Ser du vad det står på den här tishan? Animal. Det är du ska vara på gymmet. Vi funderar på att dra en lunch nu, eller det ska vi göra. Och du ska ju käka som fan nu, ska du käka mycket kalorier. Ingen sallad, ingen low cals. Nu ska vi bygga, vi ska bulka dagen. Vi ska gaina rejält nu. Vi tänkte då en pongbuffé och käka lite kyckling, lite sushi och allt sånt där. Men klockan är 14.56 och deras buffé stänger om 4 minuter. Så jag känner en BAP, en BAP. 100%. 100% en BAP. Beställer in lite fries, lite sköna dipper. En stor burgare nu. Ingen enkel burgare Daniel som du brukar. Nej. Han brukar käka extremt lite när han käkar burgare. Det är burgare. Inte extremt lite, det är en enkel burgare med fries liksom. Det är, ja. Det är ok. För mig är det lite. Vi steppar upp gamet nu tycker jag. Så drar vi och käkar. Ja, då är vi på BAP. Och Daniel, nu är det dags att käka. Vi beställer in två stycken 320 grams burgare. Jag tog en Manhattan och du tog en Mexicana. Mexicana. 320 gram kött Daniel. Pommes dip. Vi får se hur det går. Jag pallar liksom ett kilo kött så med tanke på att jag pallar det så borde... Ja men lugn. Okej, okay, ja, du ja. Det är bara att börja käka Daniel. Jag ska göra mitt lifehack också. Jag brukar alltid ha, alltså såhär, när jag har svårt att käka förut när jag bulkade. Jag brukar inte ha så här dunder, alltså musik i lurarna. Såhär medan man käkar. Så när det blir svårt så sätter man på det och så tänker man som att man gymmar typ. Fast man käkar. Fattar du? Vi får se om jag behöver det eller inte. Det sjukaste jag hört alltså. Det där bladet kan du ju kasta långt åt här. Mm, jävligt gott var det. Och friskigt, men det är så här det ska vara. Alltså, det känns så sjukt att se Daniel käka sen stor burgare. Jag brukar bara se han käka så här 100 grams burgare. 150 gram. Alltså, mun får inte ens plats i det. Alltså 150 grams max brukar jag se han käka. Alltså jag har aldrig sett det käka sen stor burgare. Känns så sjukt. Men nu ska han smälla i så där. Skitbra, jag smäller i med min burgare. Så får vi se hur det går. Jag försöker faktiskt börja käka clean mat nu, men idag så blir det faktiskt lite grisigt. Nej, nu ska jag sluta snacka och käka. Ja Daniel, hur gick det med maten? Nej, jag käkade, vad var det? 320 gram pommes och lilla kolsön. Och allt gick ner på typ kanske 10 min. 1-10, hur svårt var det? 1-10, helt ärligt, det var typ en svag sexa. Tror du på det? Nej, jag vet inte. Ja, efter två tuggor sa att det var... Då, ja, jag sa att jag blev mätt. Ja. Eller alltså så här, du vet, jag var inte hungrig längre. Men jag kunde klämma i mig mer. Ja, det är bra. Daniel klar i alla fall, så det är nice när han käkat. All right, sitter bilen, nu ska vi hem. Jag glömde säga en grej, Daniel. Du, jag nämnde i början av videon att jag kommer göra ett träningsprogram till dig som du ska följa. Och ett kostschema och så vidare. En sak som du måste, som jag är verkligen så här, det här ska du ladda ner. Ja. Så du ska hålla koll på dina kalorier och så vidare. Det är en app som heter Livesum, sjukt bra app. Jag har ett samarbete med Livesum också, för er som missat det. Men det är en sjukt, sjukt bra app där man håller koll på sina kalorier, räknar dem och allt man käkar och så vidare. Så man inte glömmer bort hur mycket man har käkat och så vidare. Så där ska du skriva in din ålder. Är det den? Exakt, Livesum där. Så den ska du ladda ner. Då skriver du in din ålder och din längd och din vikt. Ska du skriva att du vill gå upp i vikt. Och då kommer den räkna ut automatiskt hur mycket kalorier du ska käka om dagen för att nå det där målet på ett visst antal veckor. Så det är sjukt bra, ladda ner den appen. Och till er andra som är sugna på den appen. Jag kommer länka två länkar till appen i beskrivningen. En gratis version där ni kan testa på den. Sen kan man köpa premium också. Och jag har en sida ni kan använda så ni får 30% off när ni köper premium. Premium är sjukt bra. Daniel, jag ska fixa premium till dig också. Svär. Jag löser det. Det är sjukt nice. Jag kommer att ha två länkar.
En gratis, en premium med 30% rabatt. Asbra. Länkarna finns i beskrivningen, så tveka inte på att kika. Ge en chans, tro mig, det är sjukt bra. Jag har sett folk tappat galet med vikt och ja, som har gått ner i vikt och folk som har gått upp i vikt med hjälp av appen. Jag själv har gjort det för flera år sedan. Och jag brukar faktiskt använda den själv när jag dietar och så vidare. Sen är det sjukt bra, den ska du ha ner idag. Och den vet du använder varje dag, varje gång du käkar måltid och så vidare. Så du kan nästan lägga in bappburgen. Du kan lägga in bappen, 320 gram högrisfärs. Exakt, lägg in bappburgen, lägg in alla såser, pommes och allt så vidare. Så blir det sjukt bra. Jag kommer ringa och kolla med också så att du verkligen sköter det. Använd Lifesign om du vill bli ett animal. Nu råttar jag hem i alla fall, Daniel. Och bygger lite scheman och så vidare till dig, som jag skickar till dig senare ikväll. Daniel ska hem, käka vidare lite tror jag så vidare. Så blir det sjukt, men så hörs vi sen ikväll. Också. Det gör du verkligen inte, för du ska kunna sova ikväll. Ja. Tjena, tjena. Har du inte loppat ner hemma och jag tänkte bygga ett kost- och träningsprogram till Daniel. Jag sitter här i Google Docs. Man brukar använda lite andra program för att bygga upp sådana träningsprogram. Alltså att det ser liksom snyggt ut och så vidare. Men jag kommer inte fokusera på att det kommer se liksom snyggt ut och så vidare. Så jag bygger upp allting i ett Google Docs-dokument. Jag kommer skriva vecka för vecka. Så jag kommer ha 4 olika veckor då. Och du kommer skriva den här veckan, alltså nu första veckan du vill att göra det här. Andra veckan det här och det här, då ändrar du om till det här, då ändrar du om till den här kosten, ät så här mycket kalorier och så vidare. Så jag tänker att jag sätter mig, skriver upp lite och försöker bygga upp hela kost- och träningsschemat egentligen nu på en gång. Så får vi se hur det går helt enkelt. Kör! Alright, så när jag har suttit och gjort ett träningsprogram med Daniel i kanske, jag vet inte, kanske typ 30 minuter. Det här tar tid och ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tror det blir bra, jag vill ändå vara rätt tydlig med hur han ska göra. Jag ger lite liksom instruktioner, det är svårt att förklara. Men jag tror det blir bra, jag tror det blir riktigt bra. Och jag vill ändå göra det liksom lätt för honom att förstå, som jag sa innan. Vem som helst ska kunna förstå vad det här är för någonting. Och ja, men jag tror det blir viktigt. Sen ska jag nog länka lite till lite videoklipp som visar hur man gör vissa övningar. För jag vet att han inte har koll på hur man gör alla övningar. Så det tror jag är en bra grej. Så jag vet inte riktigt, det här kommer nog ta mig någon timme och göra klart alltihopa när det gäller kost och så vidare. Så jag får nog kika vidare på det senare. Men jag har i alla fall en bra början här. Och allt kommer bli klart ikväll, så jag kommer skicka in det till han. Ja, nu ikväll helt enkelt, så får han börja med det här från och med imorgon. Idag var bara en liten introduktionsdag om man säger så. Och vi börjar liksom köra lite så här lugnt om man säger så. Från och med imorgon och framåt, då är det liksom hård körning som gäller. Nu ska jag fortsätta med schemat helt enkelt. Och jag vet inte hur mycket jag kan timelapse av det här. För det kommer ta hela mitt minneskort alltså. Eller hela kameran kommer att dö. Så med det sagt så tror jag att vi avrundar videon här. Glöm inte att lämna en like och en prenumerant på kanalen om ni är nya och inte har gjort det. Skriv jättegärna om ni är taggade på den här serien och vad ni tyckte och så vidare. Glöm inte att skriva en kommentar om någon fundering eller någonting. Jag läser alla kommentarer. Ska försöka svara på de flesta. Glöm inte att följa mig på Instagram också. Heter Sampe, vet vad det är. Där kommer lite uppdateringar lite oftare än på YouTube. Och med det sagt så säger jag bara ching chong pling plong. Tjena tjena.